Så, välkomna till 2024s första fiskefilm på kanalen. Idag, februari, kallt i luften. Och då tänker ni, ja, de ska fiska med Ned. Nej. Idag gör vi en hårdbetesspecial. Framförallt crankbait under vintern. Och hur effektivt det kan vara om man gör rätt. Så häng med så ska jag berätta för er vad ni kan göra för att göra ert crankbait-fiske mer effektivt under vintern. Kör vi! Om vi ska ta dagens förutsättningar vädermässigt så har vi ju inte allt för kallt i luften. Vi har en 5 grader ungefär. Kommer ha ganska starka vindar under dagen. Och det ser vi bara som positivt. Just att fisken kanske inte blir riktigt lika skygg. Rör upp sediment på botten som gör vattnet mörkare. Också bidrar till att fisken kanske inte behöver vara lika skygg. Så vi kommer köra på här. Kommer hålla oss till ungefär ett och samma område ungefär. Och bara kamma av och vänta på att fisk ska komma in och kommer ut och liknande. Och när vi kommer till utrustningen så har jag valt att starta i alla fall med att köra med ett haspelspö. Ett Fox Rate Terminator Spin Finesse. Det är ett 710 spö, alltså 240 cm. Och anledningen till varför jag har valt det, om vi börjar med längden, så har vi ju först och främst för att jag vill kunna hålla upp spöet. Alltså inte rikta spöet neråt mot vattenytan för att pressa ner min crankbait ytterligare. Utan att jag vill kunna hålla en hög vinkel på spöet. Så att jag kan hålla min crankbait på exakt det djupet som jag vill att den ska gå. Och vart vill vi att crankbaiten ska gå? Vi kan ju börja med att berätta att i det här området så är det mestadels bara dött gräs som ligger på botten. Inte mycket stenar och sånt. Och det vi gör då är att vi vill ha crankbaitet precis ovanför gräset. Men även gärna att vi stöter ner i gräset. För det där när vi stöter ner i gräset ibland kan ju göra så att fisken kommer till de här instinktiva huggen. Att när vi touchar gräset, de känner av det kanske lossnar sediment och liknande från gräset som gör att fisken kan välja att ta betet. Och det vi gör då, här är ju väldigt grunt, vi kanske bara har 1 meter här. Och just det här crankbaitet, Striking Pro Model Series 1, dyker ner ungefär till, ska du få ut det mesta av betet så går det ner till 1,5 meter. Jag försöker hålla den där på precis ovanför 1 meter. Eller lite grundare än 1 meter. Och det jag gör då för att inte få ner crankbaiten till den där 1,5 meter och hela tiden gå i gräset är att börjar veva långsamt. Nu ligger crankbaiten på ytan för det är flytande. Jag har viktat det lite så att det ska bli suspending. Det vi börjar med är att veva ner lite försiktigt. Och nu vet jag att ungefär 4-5 vevtag så är jag nere på det djupet jag vill. Och när vi är nere där så stannar jag. Och nu när det är så kallt i vattnet så nyckeln till framgång det är att köra allting långsamt. Så när jag har låtit den pausa ett tag så börjar jag veva lite igen. 1, 2, 3, 4 vevtag. Stannar vi igen. Och så känner jag håller spöet upprätt så här så att jag har bra kontakt. Där gick jag ner i gräs. Stannar vi. Det som är så bra med crankbait är ju att det är ju lite som en spinnare kan vi säga. Det som är så bra med dem är ju att när betet fiskar så vibrerar det. Och det är ju samma med crankbaiten. När den simmar så vibrerar det, du känner det i spöet. Och slutar den vibrera så har du gått i någonting. Då kan man stanna och sen börjar vi veva. Och när du har börjat veva
och känner att den inte fiskar, då har du förmodligen gräs på kroken. Och det man gör då är att du vill ju få bort gräset. Mångas reaktion kan ju vara att snabbt twitcha till den åt sidan. Det ska man ju aldrig göra med ett crankbait om det är så att den är i närheten av gräset, för då kommer den att gräva sig ännu djupare neråt. Det du vill är att du ska hålla spöet så högt som möjligt så att du kan få upp crankbaiten från gräset och samtidigt bli av med det från krokarna. Och därav längden på spöet också, alltså ett 7-10. Så att man kan få den där lite högre vinkeln. Och så är det bara att hålla på så och kamma av tills man stöter på fisk. Och fisken kommer ju till 90% att ta när betet står där suspending. Kommer han? Yes! Delad glädje, dubbel glädje. Absolut. Fy fasen vad vacker han är. Riktigt stabbig. Sen vill jag passa på att presentera en herre som är med i båten, som äger båten, som ni förmodligen kommer höra lite i bakgrunden och förmodligen kommer peta upp mer fisk än vad jag kommer göra. Jonas Nordin. Känns det att vara med, Jonas? Ja, bra. Det kommer bli en bra dag. Så då, så tänkte jag att jag skulle visa lite egentligen vad ett crankbait är. Och ett crankbait, det är egentligen en hård kropp, antingen gjord av plast eller så är den gjord av balsa oftast, alltså ett trämaterial. Och så har ju de flesta en sked. Och det är ju den här skeden som gör hur mycket den dyker, alltså på vilket djup den går ner till, vilken gång den får beroende på hur bred utformad läppen är. Och sen så finns det ju även olika former på den här skeden då. Vi har ju lite olika varianter. Vi har ju de här vanliga runda skedarna. Sen har vi någonting som kallas för squarebill. Och det man kanske oftast har trott när man hör namnet squarebill är att betet kallas squarebill. Men det är ju att skeden på betet är formad som en ruta liksom, fyrkantig. Och jag ska gå in lite mer senare i vilka olika situationer man ska använda dem beroende på vilken sked det är och vad det är för typ av bottenstruktur och liknande. Sen har vi ju även såna här skedar. Cuplip kallas de. Och sen även en crankbait som kallas för lipless crank. Och det är precis som det låter, lipless. Den är läpplös. Vi börjar med lipless cranken då. Använder man kanske gärna när det är väldigt mycket vegetation. Där du släpper ner betet, jiggar den ovanför gräset. Fastnar du i gräset till exempel så kan du bara enkelt twitcha loss det. Och det blir mycket enklare när man inte har någon sked, för att den kommer ju bara rätt upp och så skär man igenom gräset med krokarna. Sen har vi de vanliga då. De med runda skedar. Och det är väl de kanske mest klassiska. Det funkar i alla olika situationer egentligen. De brukar ju gå ner till, alltså det är ju allt från ytgående till ner till 6 meter och ännu djupare. Sen har vi någonting som kallas för, ja, det är ju den här squarebillen då. Och squarebillen är ju främst framtagen för att man ska fiska den bland struktur. Och då tänker ni direkt kanske, men inte fasen vill jag kasta ner det här lilla betet med 2 träkrokar som kommer fastna direkt bland all skit. Så är det inte riktigt. Fiskar du den här till exempel bland där det är mycket stenar, en grynna, eller längs en älvkant där det är mycket sten eller stock. De är ju designade för att de går ju med läppen först, huvudet neråt och sen jobbar den sig frenetiskt fram. Och det man gör är ju ofta så att du vill kanske veva monotont beroende på hur varmt eller kallt det är.
så ändrar du hastigheten. Är det varmt i vattnet kan du köra på lite snabbare. Är det kallt i vattnet så tar du det lugnare. Men det man vill få ut av det här i alla fall, det är att du vill fiska en bland struktur. Vi säger att du är på en grynna. Du har abborre bland stenarna och lurar på betesfisk. Då vill du komma med en sån här, veva den och du vill få ner den bland stenarna. Squarebillen ska slå i stenarna, ska slå i stockarna. För det som händer då är att den kommer fram, slår i strukturen och det som händer då är att den studsar, den dodgar själva hindret. Och det man vill göra då oftast när man känner den här kontakten med en sten eller en stock till exempel är att du pausar. Och majoriteten av de här betena är ju så kallade floating, alltså de flyter upp. Så när du känner att du slår i en sten så stannar du betet. Så kommer betet automatiskt glida upp ifrån strukturen. Och när du har väntat ett litet tag, några sekunder, annars kan du kan köra på snabbare också. Men när den har fått flyta upp från den här strukturen, hindret, så kör du på igen. Och så kommer den gå och knacka längs botten. Och de här knackningarna lockar ju sen till sig fisk. De här kanske reaktionshuggen som man kanske inte hade fått annars om du bara hade vevat den ovanför strukturen. Med vanliga pausningar. Men de här vill man ner i strukturen. Och det är väl just squarebillen av alla crankbait som kan undvika att fastna allra bäst. Och det är självklart att du kommer fastna. Du kommer bli av med beten precis som allt annat. Men det är inte så enkelt som man tror. Sen finns det ju väldigt många olika storlekar och former på crankbaitsen. Och dessa spelar ju givetvis roll i de olika situationerna. Precis som är det kallt, som nu, du kanske vill mer finessfiska med betet. Då vill du inte ha ett bete som rör sig väldigt mycket, wobblar mycket från sida till sida. Du kanske inte vill ha en väldans massa rassel. Då kör man ju oftast lite mer kanske med ett bete som har en mer slimmad profil. Det kallas ju för flat side cranks. Och då är ju ofta skeden kan ju ofta vara lite mer slimmad också. Vilket bidrar till att gången inte blir så bred. Utan att det är en mycket tajtare gång. Och det är ju bättre som sagt när det är kallt i vattnet. Fisken är inte lika mycket på hugget. Så kan du ju välja om du vill ha rassel eller inte i den. Vi säger som i vårt fall här nu. Så har vi har ganska mycket vind. Vi har väldigt grumligt vatten. Så istället för kanske ta en lite mer naturtrogen färg. Så väljer jag att köra med den här squarebillen som är lite mindre. Orangefärgad. Min favorit. Och sen med även lite rassel i. För att göra den lite mer synlig i det här grumliga vattnet. Men vi säger att det hade varit att det är väldigt klart i vattnet. Så vill man kanske köra med en lite mer naturtrognare färg som den här till exempel. Men just det där att känna av skillnaden och veta vad det är för väder. Är vattnet klart eller inte? Är det varmt i vattnet? Alla dessa aspekter spelar ju roll efter vilket bete du ska välja. Så är det riktigt grumligt i vattnet, det är kallt i vattnet, så kör man ju på något lite mindre kanske. Här är ett bra exempel också. Här är också ett mindre bete med en smalare sked, vilket inte kommer göra att det blir så stor gång. Men summa summarum. Platta, flat side cranks när det är kallt i vattnet. Alltså beten som inte gör så mycket ljud ifrån sig. Gärna naturtroget om det är klart i vattnet, om fisken är pressad. Är det grumligt i vattnet, är det varmt i vattnet, är det mycket vind, fisken känner sig mer bekvämt. Då går du upp och kanske vill köra med någonting som skapar mer ljud, vibration som fisken kan se väldigt enkelt. Ja, ta det lugnt. Släpp lite på slivbromsen om du inte har gjort det. Och komma upp, bort, så bort. Bra. Där har vi den. Det kan nog vara en tvåa alltså. Det kan nog vara en tvåa. Exakt på samma ställe. Det kan nog vara en tvåa. Är du beredd på det här? Har du sett hur stor?
Fan. Det här är från en annan, det är från en annan planet. Den är så stor. Det är nog större än vad jag tar. Då har vi ett litet roligt scenario här. Jag sitter och pratar om crankbaits. Hur fantastiskt bra det är. Medan kära Jonas står här och dänger med sitt plastbete. En ProGrub från Striking. Ja, och han säger att han har fått fisk helt enkelt. Så jag tänker ni ska få se den här nu. Vad vägde den? 2,15. 51 lång. Precis. Superguidad. En riktig praktfisk. Nej, otroligt roligt. Ja, fantastiskt. Det trodde jag aldrig. Nej. Fy fan, bra jobbat med det. Bra jobbat. Tack, tack. Njut nu. Ja, men vi får pausa lite. Vi får börja köra. Nu får du fiska lite annars. Ja. Jag hörde ni snackade innan då, det här med de olika betestyperna. Så man har ju alltid bara pratat wobbler. Och nu pratar man crank och ja, diverse. Ja. Nej, men är det en familj wobbler eller hur ska man tänka där? en grej, alltså tänker man wobbler, crankbait säger ju vissa, jerkbait. Det är samma skrot och korn. Det är ju en hård kropp och sen oftast med en sked. Undantag de här lipless crankbaiten då. Men det är ju egentligen samma familj. Jerkbaiten då, när folk använder det uttrycket, så är det ju oftast ett lite längre bete med mer slimmad kropp som du inte ska aktivt monotont veva hem, utan den ska du ju twitcha hem för att få den här sida till sida gången. Medan ett crankbait kan du köra med monotont crankbait slash jobba wobbler. lite mer med spöet. Ja, men på precis. vissa. Ja, alltså det är bara du kan ju monotont veva. Visst, det kan du göra med jerkbait också, men det är ju inte själva syftet med den. Men alltså det är ju samma familj, samma skrot och korn. Bara att man kan använda dem till lite olika användningsområden. För nästan enda gång man hör wobbler idag, det är ju i samband med Ja, men det är ju mer den här äldre generationen som använder det, eller kanske... Ja, trollingfiske, Ja. då är wobbler. Ja, men precis. Men det är ju same egentligen. Sen har ju alla olika modifikationer och olika egenskaper som gör att de lämpar sig bättre för olika situationer. Som i frivatten eller som ska studsa mot struktur som squarebillen till exempel. Alltså, ja. Det är samma familj, samma skrot och korn med olika egenskaper. Det är väl det enkla svaret på det hela. Och alla har sina tider och Ja, precis. Grunden är ju bara passar bättre eller sämre. Ja, grunden är ju bara att lära sig när vilket bete ska användas. Vilken typ av dygnet, vilken typ av vatten, vilken typ av botten och vilken typ av fisk och liknande. Så då, första fisken för mig för dagen. Kan jag faktiskt erkänna, jag kände inte ens hugget. Så försiktigt var det. Kom i vevstoppet. Otroligt fin fisk. Kan vara höga 14 kanske, låga 1500 gram. Kom på
Strikingen. Pro Model S1. Fruktansvärt hett. Lite rassel. Orange som sagt. Nu ska hon få gå tillbaka. Och ska vi prata lite om de olika varianterna. Alltså flytande, suspending och sjunkande. Suspending innebär ju då att betet är svävande. Och egentligen kanske den enda situationen där jag ser att man vill ha ett bete som är svävande, suspending. Det är just i de här situationerna när det är väldigt kallt. För vi säger att du kommer med din crankbait. Du går emot någonting, du stannar och den bara sticker rätt upp. Och eftersom att det är kallt, fiskens metabolism är väldigt låg, fisken är inte lika aktiv, så är de inte lika benägna till att sticka efter och ta det där ganska onaturliga egentligen. Och just därav så vill du ha ett bete som är kanske lite mer suspending eller även lite flytande. Så att det inte blir att betet sticker iväg direkt från fisken. Finns ju även sjunkande crankbait. Som du kanske vill använda när du ska fiska väldigt djupt. För att komma ner till det djupet du vill. Om inte skeden räcker till exempel. Ja, nej men som sagt. Så överlag flytande funkar ju i princip året om. När det är kallt. Gå över på en mer suspending. Så att det blir mer det här. Verkligen betesfisk. Ja, men en kall skadad betesfisk som inte bara sticker iväg direkt utan långsamt flyter upp eller kanske till och med så stilla. Ska vi gå över lite på vad för spö och rulle och lintyper. Allt sånt spelar in också. Om vi börjar med haspelutförandet då. Det väljer jag väl framförallt nu när det är kallt, väldigt kallt. Du behöver köra med väldigt små beten. Vilket gör att det ibland kan vara svårt att kasta med en multirulle. Och speciellt om det är mycket vind. Så väljer jag i första hand att köra en flätlina. Just för att kunna känna exakt vad som händer med ditt bete i vattnet. För det är verkligen nyckeln till framgång. Och kasta ut, veva ner betet på det djupet du vill ha den. Och sen sakta jobba hem den. Och sen känna så fort den slår i gräs. Så att man inte bara vevar på och den sticker djupare ner och så hela kastet är borta. Så att man hela tiden kan jobba och småtoucha gräset lite. Vilket kommer generera huggen till slut sen. Jag kör ett relativt långt spö. Bara så att jag kan jobba med klingan ovanifrån och inte underifrån vid vattenytan. För ju längre ner du har klingan mot vattnet desto djupare kommer din crankbait att gå. 7-11 spö som sagt, 240 cm. Just det här är ett 5-21 gram. Det funkar alldeles utmärkt. Rulle 1500-2500. Utväxlingar mellan 5-6 någonstans där. Så att det inte går för snabbt. Det är viktigt att lära känna sitt bete. Hur snabbt det rör sig beroende på vilken rulle du har. Och sen även innan du börjar fiska. Bara kasta ut det längs båtkanten. Se hur snabbt den åker ner. Se hur betet rör sig. Lär känna ditt bete så du vet hur det rör sig under vattnet. Går vi över till det kanske lite mer vanliga inom, eller börjar bli mer vanligt i Sverige. Framförallt vanligt i Asien och USA. Multirullen är väl kanske det roligaste tycker jag att fiska med. Och vi säger så nu fiskar vi ju grunt. Det är ju inte mer än en meter. Då finns ju, du kan ju välja, du kan ju ha flätlina, du kan ha fluorkarbonlina, du kan ha nylonlina. Och de här lämpar sig bäst i olika situationer. Precis som flätlinan. Du känner exakt allting, vilket är jättebra. Nackdelen där är att den är ju helt stum. Den stretchar ju ingenting. Vilket
riskerar att när du väl krokar en fisk, vi säger att du är en inbiten gäddfiskare in i ryggmärgen och du dunkar på det där mothugget, är det väldigt stor risk att du sliter kroken om munnen. Så därför skulle jag säga att jag vill föredra att köra en nylonlina. I alla fall när det är grunt. För kör med fluorkarbonen, för det första, den sjunker. Och det vill vi inte, vilket kommer göra att den kommer hjälpa till att trycka ner crankbaiten mot strukturen. Det vill vi undvika. Nylonen med stretch i också, vilket kommer öka fångstchanserna så att säga. Och sen även alltså fiskar när det är så pass kallt, det är minusgrader ute, vi säger du står i en å eller du är i havet, en sjö, var som helst, det är minusgrader och du fiskar med flät och det börjar frysa, ringar och allting. Då är det fruktansvärt mycket bättre att köra med en nylon eller fluorkarbonlina. Vi säger att du fiskar insjö till exempel och du vill ner på ett visst djup och kanske behöver lite extra hjälp än vad själva cranken kan erbjuda dig, så väljer du att köra med en fluorkarbonlina. För den är tyngre, den kommer trycka ner betet lite mer än vad den kanske naturligt hade gått av sig själv. Sen överlag, fiskar du mycket bland struktur, som jag gärna vill göra när man kör med de här crankbaitsen, så fiskar du med en flätlina kontra fluorkarbon eller nylon, kör bland mycket sten och liknande, så kommer ju nylonen och fluorkarbonen vara mycket nötåligare än vad flätlinan är. Så det är också ett tips. Och sen har vi dimensionerna som spelar in också. Vilken dimension du har på linan. Vi säger att nu fiskar vi med relativt lätta saker. Lätta crankbaits. Då kör jag som på nylonlinan här. Kör vi en 10-pundare. Och ska du fiska i en insjö där du vill få ut det maximala djupet, vad din crankbait kan erbjuda dig, så ska du inte köra med en 10-12 punds i princip. För går du upp på 15, upp till 20, så kommer det bli motstånd tack vare din lina, för att den blir så pass mycket grövre. Vilket kommer göra att crankbaiten kommer att tappa djup. Och så kan det även i vissa crankbaits fall så kommer det att hämma gången på din crankbait också. Så fiskar du med små crankbaits så kör 10-12 punds. Men ska du upp och börja dunka de här lite rejälare grejerna, och du kanske ska fiska på en 2, 3, 4 meter, gå upp och köra en 15 punds eller en 20 punds lina. Det kommer bara underlätta. Och även en sån grej att när du ska fiska djupt, vill jag få ut det maximala djupet av din crankbait, fiska med ett lite längre spö. Fiska upp till 8 fot nästan. Bara för att kunna få ut den maximala kastlängden. Så att betet hinner komma ner till det djupet du vill ha den. Innan den kommer fram till båten då. Ja, utväxling. Det kan ju skilja sig väldigt mycket åt. Det är ju lite vad man föredrar. Det största misstaget man kan göra och inte tänka på, det är att få köra med en för hög utväxling. Alltså en hög 7 över 8 utväxling. Vilket kommer göra att du omedvetandes kommer att fiska ditt bete för snabbt. I alla fall nu i de här väldigt kalla vattnena. Och som sagt, oavsett när, var, hur, kasta alltid ut ditt bete innan. Var längs båtkanten, se hur ditt bete rör sig när du vevar. För när du vet som sagt hur ditt bete rör sig, hur snabbt det kommer in, beroende på vilken utveckling du har. Alltså allting handlar om att lära sig hur ditt crankbait rör sig. Beroende på vad du har för utrustning, vad du har för rulle och spö och liknande. Men det mest optimala när vi kommer till utveckling, mellan 5 upp till 6 där någonstans. Just i detta fallet så kör jag med en väldigt hög utväxling. 8-1 utväxling. Och det är just för att när jag kör just med multirulle och multispöt, castinggrejerna, så kastar jag ut. Och när jag vill att det ska vara långsamt, som jag vill nu, så jobbar jag inte med att veva in betet med veven. Utan att jag kastar ut och sen jobbar jag med toppen bara. För att få ut maximal känsla av vad mitt crankbait gör i vattnet, vad som händer. Och sen samtidigt alltid försöka ha ett finger på spöet.
Så att du känner alla de här vibrationerna direkt i fingret. Också ett litet tips. Och sen just av den höga utväxlingen då, att jag vill kunna ta in slacket snabbt. Så att man inte har massa slack och kanske missar det där hugget. Du kanske inte har så många på en dag, då vill du gärna inte missa. Så man får alltid vara beredd, inte för mycket slack på grejerna. Ja, nej men och sen just spöt också, med tanke på att vi har de här 2 stycken väldigt små krokarna, så är det ju viktigt att tänka på att nu när det är kallt, abborren kanske inte tar så hårt, kanske tar försiktigt, vilket resulterar att krokarna inte sitter så bra, utan bara yttersta huden i munnen, vilket kommer göra att nitar du för hårt, du har ett för snabbt spö, alltså för styv klinga, kommer göra att du bara sliter ut grejen ur munnen. Det du vill ha då är ett spö som är alltså ett mediumspö. Alltså där klingan böjer sig på mitten av spöet. Alltså ett långsammare spö. Vi ser som vissa spön som är snabbare. De böjer sig 1/3 av spöet och uppåt, alltså bara toppen. Det gör ju att som sagt att det kommer bli väldigt mycket mer press på fisken. Vilket kan resultera i att du tappar fisken. Så ett långsammare spö. Och gärna kör nylon, kör fluorkarbon. Det är fruktansvärt kul. Det kommer vara skit i början. Det kommer kännas jättekonstigt. Man kommer känna som om man inte har någon kontakt. Man vet inte vad som händer. Men kör på, grinda på. Du kommer lära dig och du kommer känna skillnaden. Och när du behärskar de alla 3 olika linorna, så kommer du kommer få ut det mesta av ditt fiske. Det kommer bli fruktansvärt mycket roligare. Just det här med de här plastlinorna, att du har mer stretch. Välja rätt spö som är lite långsammare kanske. Och men visst, det är självklart du kan köra med ett styvt spö. Du kan köra med en flätlina. Det är inga konstigheter. Men tänk dig för då. Fiskar du med ett styvt spö, fiskar du med en flätlina, ha inte bromsen så hårt inställd. Så att när du gör ett mothugg, och kanske bara en reaktion att du smäller i för hårt, ha bromsen lösare då istället. Istället för att allting är borta, allting är hårt och du bara sliter ut grejerna. Så det finns otroligt många aspekter att tänka på. Det viktigaste är att kom ut, ge det en chans, tro på det, lär känna ditt bete och försök att använda den optimala utrustningen. Så kan jag garantera att det kommer bli fruktansvärt roligt. Så då, då börjar dagen lida mot till slut. Färdiga för idag. Och vad kan vi konstatera av dagen? Jigg slår. Ja. Hårdbete. Idag fick hårdbete stryk av mjukbetet. Men det har varit fruktansvärt kul. Vi har fått se en otroligt fin fisk. Drömfisk. Ett praktexemplar. Så det har varit fruktansvärt kul. Är det någonting, några funderingar, frågor eller liknande, så skriv dem i kommentarerna, så ska jag göra mitt bästa för att svara på dem. Och gå nu ut och testa crankbait. Ge det tid, skaffa er förtroende, så kommer det vara fruktansvärt kul. Så vi säger tack för oss. Bra fiskat idag. Tack så mycket. Ha det bra.